Jag hoppas att ni ser, för det är typ fortfarande mörkt ute. Klockan är bara strax före 8. Men det är så här att idag tänkte jag ge mina bästa tips på hur man bygger en rumpa. Och gud, alltså jag kan inte säga rumpa utan att typ... det blir konstigt. Rumpa. Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag att ni skulle få följa med mig till gymmet. Jag ska visa hur jag gör min frukost och jag tänkte ge er mina bästa tips på hur man bygger rumpa. Så jag tänkte att vi skulle börja göra frukost. Om jag tränar på morgon så vill jag gärna äta frukost innan. Vissa föredrar att inte äta frukost, men jag älskar frukost i alla fall. Och klockan är typ strax efter 8 och min tanke är att börja träna vid 9:30. I alla fall, så jag brukar äta ungefär 1 timme innan jag ska börja träna. Efter man har sovit så har man har fastat ganska många timmar. Och därför vill jag tillföra ganska mycket energi till kroppen. Och just för att det är innan ett träningspass och framförallt ganska snabba kolhydrater. Så därför väljer jag att äta en proteingröt. Och det är alltså en vanlig havregrynsgröt med havregryn och vatten. Och sen har jag ett proteinpulver i och sen lite hallon och lite goda tillbehör bara. Så jag tänkte bara visa hur jag brukar göra min gröt. Och som sagt så äter jag ett ganska stort mål på morgonen. Och jag äter 60 gram havregryn. Det är ungefär 1,5 skoppa. 1,5 deciliter. Så, och då brukar jag bara fylla den med lite mer än dubbelt så mycket vatten som jag har havregryn. Och in i mikron i lite drygt 2 minuter brukar jag köra. Men det beror ju väldigt mycket på vad man har för mikro. Gröten ska vara... Det är väldigt smaksak, men jag tycker i alla fall att gröten ska vara ganska fast. För att i regel så brukar den bli lite lösare så fort man har i proteinpulvret. Jag använder lite olika proteinpulver för att typ variera mig. Men nu har jag aldrig vilas whey med smak av chocolate chip cookies. Och jag tycker verkligen att det är gott att ha i gröten. Det är väldigt olika också vad som är gott typ i gröten och vad som är gott att dricka, så man får testa sig fram lite. Men jag är sån som älskar söta smaker. Så det mesta som är sött brukar funka för mig. Så jag gör bara havregrynsgröten i mikron och sen här i så mycket proteinpulver som jag vill ha. Jag har 50 gram proteinpulver. Så det är ungefär 1,5 portion kanske. Så efter jag har hett i proteinpulvret så bara rör jag om med en sked tills det har blandat. Just proteingröt är väldigt bra, tycker jag, att äta på morgonen. Speciellt om man ska träna lite senare. För att det är ett väldigt energirikt mål. Och det innehåller framförallt mycket kolhydrater. Ganska snabba kolhydrater. Det betyder alltså att det tar inte så lång tid för kroppen att omvandla kolhydraterna till energi. Det är därför de kallas för snabba kolhydrater. Vilket då är bra om man ska träna lite senare. Så ska jag börja på med lite frysta hallon.
det bästa av allt. Hasselnötskrämen. Det är från Barbells. Tyngre och ja, det är en hasselnötskräm som innehåller lite extra protein. Så nu ska jag bara äta det här, så ses vi om en liten stund. Så, nu har jag ätit frukost och druckit lite koffein. Och det är dags att dra mig mot gymmet. Så, min absolut bästa favoritövning för rumpa och ben är som många andra knäböj. Och det jag tycker man ska fokusera mest på i knäböj är att bibehålla en så bra position i överkroppen som det bara går. Och att knäna pekar åt samma håll som tårna. Och att du bibehåller en anspänning i bålen genom hela övningen. Min andra favoritövning är hip thrusters. Och det går att göra med både stång, viktplatta eller hantlar eller vad som helst. Men jag föredrar att använda en stång där man kan lasta på lite mer vikt. Och jag brukar använda mig av en matta bara för att stången gör väldigt ont på höftbenen annars. Det viktiga att tänka på är att hålla en rak rygg och att rörelsen bara ska ske i höften. Och vill du ha extra mycket kontakt i rumpan så kan du testa att squeeza lite i toppläget. Min tredje favorit är raka marklyft. Och jag brukar föredra att stå lite bredare med fötterna, men det där är en smaksak. Och det jag tycker är absolut viktigaste att tänka på är att du har en liten, lätt böjning i knäna. Men att du behåller en rak rygg genom hela övningen. Och samma sak här, för lite extra kontakt så är det jättebra att bara squeeza till lite i toppläget. Min fjärde favoritövning är split squats, eller Bulgarian split squats som det också kan kallas. Och det viktiga att tänka här är att du har ett lagomt avstånd mellan fötterna. Men att det bara är den främre foten som mest ska jobba. Så du ska inte pressa så himla mycket med den bakre foten. Samma sak här också, bibehåll en rak rygg och se till att det bara är benen som jobbar och att inte ryggen behöver ta någon onödig belastning. Min femte och sista favoritövning heter glute ham raises och går att utföras även i en vanlig rygglyftmaskin som finns på de vanliga gymmen. Viktigt att tänka på är att bibehålla en så rak rygg som möjligt. Och du ska verkligen känna att det är framförallt rumpan och baksidan som jobbar. Och någonting som jag brukar göra, åtminstone de sista repetitionerna, är att gå lite långsammare ner och sen lite mer explosivt upp och sen squeeza i toppläget. Det tycker jag verkligen ger en så sjuk kontakt i rumpan.
avsluta den här videon tänkte jag bara ge några fler tips på muskeluppbyggning i sig. Och det jag tycker man absolut ska tänka på är vad man äter. Alltså att man stoppar i sig tillräckligt mycket energi så att kroppen både orkar träna hårt, men även att den kan återuppbygga musklerna efter vi har tränat dem. Den andra grejen som jag tycker är bra att tänka på, det är vila. Det är när vi vilar som musklerna egentligen byggs upp, och då man får se till att äta och vila tillräckligt. Och hur mycket vila som just du behöver, det är väldigt svårt för mig att säga, för vi alla fungerar olika. Men du får testa dig fram lite, och jag skulle säga kanske att jag skulle rekommendera 2 dagar i alla fall mellan till exempel hårda benpass. Så att kroppen hinner både sova, få i sig mycket energi och återhämta sig till att kunna köra ett nytt hållpass. Och den tredje och sista grejen jag tänkte säga gällande det här är att var inte rädd att lägga på vikter. Och nu förutsätter jag att du förstår vad bra teknik är. Och jag hoppas att du känner att du fick lite mer tekniktips från min video. Och har du några frågor så får du såklart kommentera den här videon. Så ska jag svara så fort jag kan. Men som sagt, lägg på vikt. Men alltså börja med en bra vikt, men sen var inte rädd att lägga på vikt. För att vi behöver träna tungt också för att bygga muskler. Så jag hoppas att du känner att du har fått lite mer tips idag och att du kommer testa några av mina övningar. Så jag tänkte bara tacka för att du tittade, och jag hoppas att du gillade min video. Och gillar du min video får du jättegärna prenumerera på min kanal. Annars får du bara ha en jättebra dag, så ses vi igen om några dagar.